Gissela besegrar Västerås med 5-1. Andreas Ekström, det måste vara en skön start. Ja, det är skönt. Skönt att få göra lite mål inför hemmapubliken här. Ja, jag tycker vi tar tag i matchen direkt och visar att det är vi som stämmer. Tre snabba mål, vilken betydelse hade det för matchen tycker du? Nej, det är ju självklart viktigt. Det känns som det kommenterar matchen här, men jag tycker även i andra halvlek att vi startar matchen bra där. Vi startar andra halvlek bra och tar tag i det igen och gör ett mål och kunde gjort ännu mer med. Så jag tycker att vi har full kontroll på matchen. Du själv gjorde mål för andra matchen i rad. Hur känns det för egen del? Nej, det är alltid skönt när man får göra mål. Säkert är det, men ja, fortfarande får man kämpa för det då. Så, men det kommer mer och mer. Det känns som positionsspel och allting stämmer bättre och bättre. Så det är skönt. Du gick ut i andra halvlek. Vad beror det där på? Jag har haft lite problem med ryggen nu. Jag tror det är att vi har bytt underlag till gräs som spökar lite där. Ja, nu högg det till ordentligt annars skulle skjuta. Så nu är det på lite behandling igen så ska nog bli bra. Tycker du att Västerås var en tillräckligt bra värdemätare för er? Nej, det var väl inte det bästa laget vi har mött. Så det var det inte, men samtidigt så är det starkt att vinna mot en nykomling på vårgräset om man säger. Och så komfortabelt som vi ändå gjorde. Så på så sätt så är det starkt ändå. Ja, hur var planen att spela på? Ja, den är faktiskt jämn ändå, så den är inte så tokig. Det är inte världens grönaste matta, men den var jämn och bra, då kan man spela fotboll till. 4 poäng nu på de 2 första matcherna, måste vara skönt att få med sig det. Ja, det är skönt det. Och skönt att få ta med sig 3 poäng på hemmapremiären. Det är bra.